som får allihopa välkomna till dagens video. Vad ska vi göra idag, grabbar? Allans trappa! Bygga Allans trappa! Bygga Allans trappa, precis. Och jag är jättedålig på när man ska bygga grejer, på typ göra ritningar och räkna ut i förväg. Så jag har bara köpt material och hoppas att det räcker typ. Så jag tänker att den ska se ut ungefär så här. Alltså bara bygga ihop en låda som en trapp och sen så klä in den i en liten mjukare matta. Vad tror ni om det? Bra! Så jag tänker att vi börjar med att rita upp på den här hur sidostyckena ska se ut. Mm. För då kan vi sätta på reglar sen och skruva ihop och dona och det blir nog jättebra. Mm. Mm. Så vi börjar med det. Ja! Så, då har vi första delen kvar. Då ritar vi bara av den och sen så gör vi del nummer 2. Sådär då har vi 2 bitar som är någorlunda lika i alla fall. Ja, fan, det är inte drottning Silvia som ska springa på trappen, det är bara alla. Så nu kan vi börja och sätta upp några regler. Som sagt, jag har inte riktigt full koll på vad jag håller på med, utan vi tar det lite allt eftersom. Jag tänker, men jag tror någonting blir bra. Alltså om vi bara sätter de här så här. Och i och med att de är 10 mm tjocka. Och jag tänkte att den ska vara 45 bred. Eftersom den är 45 hög. Så får vi ju dra av 10 plus 10 mm, alltså 2 cm. Så tänkte jag att då sätter vi bara upp reglar liksom här emellan. För sen ska du ju på steg och så. Så där också. Jag tror att det kan bli ganska bra. Vi provar. Det kan inte bli mer misslyckat om man får göra om. Så vi kommer ju behöva en liksom till varje hörn där man ska skruva någonting. Så vi kommer behöva ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stycken reglar då på 45 cm minus 2 cm, alltså 43 cm. Så vi ritar ut 10 stycken 43 cm bitar och sen matar vi den ner den där. Och hur många har vi nu fått ihop? Kan ni räkna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hur många behöver vi till då? Om vi ska ha 10. Och nu hade vi 4, 2. Ja, helt rätt. Vi räknar upp. Vi ritar upp 2 till och sågar av dem. Nu har vi 10 stycken. Precis, nu har vi 10 stycken. Så då tänkte jag att vi ska bara börja fästa in dem i våra trappbitar här så att säga. Se bara till att ni har rätt sida upp så att det inte liksom blir 20 cm steg och 15 djupa. Så om ni nu ska göra efter. Så se till att rada upp dem som de ska vara. Gör den bara så här, tänker jag. Ska vi ha den här? Ska vi ha så här då? Ja. Eller? Det blir lättare bara man har fått in en, så blir det lättare med resten. Så det nu är den. På de här reglarna som ska sitta uppe till så här, där det inte liksom finns någonting att lägga dem på som du gjorde med de här nere, så tar jag och så skruvar jag i dem utifrån precis så att de bara sitter i spånskivan. Så sen när jag håller i eller sätter dit regeln, så är det bara att skruva in sista biten. Då har man liksom gjort det svåra först. Så jag skruvar i dem här så här. Och precis så att de inte kommer ut på baksidan. Så sitter de så. Och sen är det bara att sätta dit regeln och dra in sista biten. Så blir det oss ut. Då har vi alla skruvarna iskruvade i förväg här. Så då är det bara att stoppa dit regeln och dra i dem. Se bara till så att ni radar upp de här så att de inte sitter snett emot. För sen ska det ju på en skiva här och en skiva här och så vidare. Sådär, då har vi
basen. Nu ska vi börja lägga på delar. Här. Mm. Precis som jag förstod att när jag mäter ut någonting och ska tänka att det här blir bra så blir det fel. Men jag tänker samtidigt så här. Det är en hund som ska gå på den. Om det skiljer en centimeter här och där, jag har inte riktigt tänkt rätt. Det därför det blir en centimeter fel någonstans. Något steg blir 16 högt och något blev 21 brett. Ja, jag tänker skitsamma. Det får vara så. Det får vara så. Det blir bra så. Någonting sa mig när jag höll på att såga att jag har nu gjort fel igen. Men ja, då tar vi den när det kommer. Vi ska se, nu ska vi försöka pussla ihop de här bitarna här. Här sa man att det ska vara 15, tror jag. Eller? Ja. Ska. Då börjar vi med den här, tycker jag. Den passar här i alla fall, så jag har faktiskt lyxat till det och tagit spikpistolen. Där sitter den. Så har vi den här också. Den passar ju, så har vi i alla fall kommit en liten bit på väg. Börjar här lite. Då ska vi se nästa. Vad kan den ha varit? Den har varit så. Jag kan hålla i den så här. Nu ska vi se. Jag kan hålla i den här. Kolla. Som ett väldigt välsarvat pussel. Nu är det bara sista som kanske kan bli fel. Okej, okay. Ska vi kolla nu på sista om det kan. Kan det stämma? Nej. Den där stämmer inte, det kan jag säga på en gång. Göra om, göra om. Göra om, göra rätt. Titta, då har vi basen klar. Ja. Då ska vi bara, då ska vi limma på den här. Och så ska vi limma på mattbitarna som ska sätta fast. Ja, jag kan limma. Vi får se. Jag har skurit ut alla bitarna här, så att då är det bara att börja limma på. Då är alla bitar limmade, så nu ska man bara vänta tills det är liksom helt okladdigt, för man inte får någonting på fingrarna. Det klibbar inte eller någonting, då är det perfekt, då kan man börja sätta dit bitarna. Men under tiden som det torkar så tänkte jag att vi ska börja med den här lådan, eller den här lilla slussen som vi ska ha till Rogers kattlucka. Så vi har ett fönster nere i källaren. Där vi ska ha kattluckan, för fönstret är utslaget, så nu är det liksom bara från källaren rakt ut och det blir inte bra till vintern. Så vi ska liksom bygga en låda där och sen så kommer kattluckan vara i ena hörnet, så måste jag ha ett hål upp i andra hörnet. För där har vi liksom lett ut fukten från torkskåpet vi har nere. Och det här måste ju vara ganska exakt och ja, vi har ju sett tidigare hur det har blivit här räknat, så vi hoppas ju bara för det bästa. Jag har skrivit upp mått och sånt, så jag har. Så att vi kan inte annat än testa. Misslyckas vi så, då får man göra om och göra rätt. Är du? Om rätt. Så vi börjar mäta upp den här. Så bygger vi liksom ramen först. Så ska vi ha två skivor på vardera sida och sen lite isolering emellan också och sådär. Sådär, nu återstår det bara att se om Roger tycker om den här. Det vet man ju aldrig. Nu ska vi se hur det går för mattorna och trappan. Ja, som jag sa så går ju saker väldigt sällan som man hade tänkt. Så att det visar sig att någonting är inte alls bra med limmet. Men nu är det perfekt som det ska vara. Det är, har hunnit torka in överallt. Så sätter man dit det. Jag har ingen aning varför det är så här. Det ska inte vara så. Så att
vi har ett problem. Så jag tänker försöka spika fast skiten istället. För nu är jag trött på det här och vill åka hem. Så vi kollar om det fungerar. Efter en jävla massa om och men så är den väl klar. Jag är inte jättenöjd. Kanske den blivit bättre om limmet hade fungerat. Men ja, han ska nog kunna gå upp för sängen. Eller upp till sängen på den i alla fall. Och det är väl det som är huvudsaken. Så nu tycker vi åker hem och testar de här grejerna. Se om de funkar. Ska vi göra idag? Vad ska vi göra idag? Vad har vi ju gjort redan idag? Men... nu ska vi kolla ifall alla tycker om det. Ska vi komma upp i sängen? Här, gå i trappan. Ja! Det funkar ju perfekt ju! Var den bra, Allan? Det blev ju jättefint till slut. Trots att det blev lite motgångar med lim som inte funkar och sådär. Och så står det bara att nu ska vi testa Allans, eller Rogers kattlucka också. Så det är så här det ser ut nere i källaren. Här är ju liksom, ja, ni ser ju, det är gapet rakt ut. Och där är det en skiva redan med ett hål i för det där röret som går hit till torkskåpet. Så är det den där vi ska byta ut nu, så får vi se. Hoppas nu, eller hur håller man tummarna, att den passar. Så här blev det till slut. Jag har drevat i isolering också runt liksom springorna som har blivit sådär. Ja, ganska nöjd faktiskt. Det är nog riktigt bra. Hoppas Roger blir nöjd bara. Ni ska stort tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte om den här sortens byggvideo. Vill ni se fler sådana så tumma upp och kommentera gärna och skoj. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Så syns vi nästa video. Ha det bra. Hejdå!